Jag heter Marco. Vad heter du mer än Marco? Marco Joakim Vepse. Och finns Bobro. Och finska föräldrar. Morsan bor uppe i Slåsbron och farsan i Rävlanda. Jag fick förmodligen, det var intressant att prova det här läget och komma med politiker. De är lite svåra att hala och påverka. Hur ser du själv på din situation och vad skulle du ha för önskningar att politikerna tog tag i när det gäller ditt liv? Ja, få se om man kunde komma in lite på arbetsmarknaden. Och jag har ett minne, för jag har jobbat på öppna arbetsmarknaden en gång på tryckeriet 12 år. Men jag jobbade i 12 år och så blev jag sjuk sen för min tom hälsa fixade en knäck. Jag fick jobba både på dagen och på natten några gånger. Så jag orkade inte med sen i 12 år, så jag bytte till, kom in i kommunens kafébransch och städ och sånt. Varför tror du att det är så svårt för människor med funktionshinder att ta sig in på arbetsmarknaden idag? Ja, dela arbetsföretag som inte kanske vågar att anställa. Kanske inte vet hur man ska göra. Det är rädsla, tror du? Ja, jag tror det. Hur ska man komma förbi det då? Får jag komma ut och föreläsa och prata och säga att man gör ju, att de får prova, testa.